Jag har ett undertips till dig som vill men inte riktigt vågar rocka ett färgstarkt ögonlock som det här. Det du behöver är ett skimmer. Inte ett glitter utan ett skimmer. Typ som Lust här i Felicia Överklevs Loud palett. Jag har verkligen valt mina två mest skrika färger för att demonstrera. Men det du gör är att du tar skimret på ditt finger och duttar det över ditt färgstarka ögonlock. Och vips så blir det helt plötsligt lite nedtonat men så trevligt i och med att det skimrar lite. Vi gör den andra sidan också. Kolla så fint! Vi drar på lite mascara. Färgglatt men bärbart.